Jag kör en till Skogsson här. Vi kör till gameplay kommentarer här på Halo 4. Kör med Battle Rifle på Ragnarok, eller hur man nu uttalar det. Jag har ingen aning, det vart värsta rastafari snubben där bara Ragnarok, man. Ja, i alla fall så jävligt skoj med Halo 4. Och jag går 22-1 som sagt, så det är typ det bästa gameplay jag har fått hittills. Och jag menar, jag har liksom bara kört typ 15 matcher Halo 4, för ja, var jag upptagen, jag menar som jag har sagt typ 1000 gånger, så har man ju liksom läxa, men jag går ju en menyn och det är mycket scheisse som man ska göra för att få bra betyg och ta sig på ett bra gymnasium och du vet, hela den jävla skiten. Så man har ju inte all the time in the world to play Halo 4 all day long. Så jag har inte hunnit spela så många matcher, men som sagt, som jag sa i min förra video, så tycker jag det är jävligt skoj. Och efter den här videon hade jag faktiskt tänkt gå och lira lite mer Halo 4. Så det är helt sjukt. Men helt enkelt riktigt grymt spel och ja, riktigt grym map. Jag gillar faktiskt att de tar tillbaka gamla Halo maps. Jag vet, jag gillar det som inte riktigt i COD, men i Halo, det här får ju liksom ett place in my heart. Och innan jag börjar med själva topicen av den här kommentaren, så skulle jag bara vilja ge en liten shoutout till en snubbe som faktiskt gjorde en ny YouTube-bakgrund åt mig. Jag var lite less på den här blåa mörka som jag haft nu ett tag, och jag kände att det var dags att byta. Och då bara helt random så här var en snubbe som messade mig och sa: "Oj, här får du en ny bakgrund." Och jag tyckte att det såg riktigt sweet ut. Om ni inte har sett den här, så är det bara gå in på min kanal och kolla. Fan, ljusa och fina färger, men jag var lite less på det där mörka som halvdeprimerade färgerna. Men jag tyckte om den BG:n när den kom ut, men i alla fall, den här nya BG:n tycker jag ser riktigt nice ut. Och killen som gjorde den heter AddictsHD på YouTube, alltså YouTube-kanal kommer såklart finnas i descriptionen om ni skulle vilja checka ut vad det är för snubbe. Jag har faktiskt inte kollat så mycket på hans videos, men han lägger ju upp lite kod och sånt, har jag för mig att jag såg det. Så om ni har lust att se på det, så kan ni ju kolla på den. Och tack så mycket Addicts för bakgrunden. Shoutout snabbt här i videon. Men nu var vi faktiskt on with the topic of this commentary, fan. Jo, så här är det. Jag har ju spelat mycket Halo 4 och LoL på sistone. Inte alls så mycket COD. Kommer nog dock bli lite mer COD nu när Black Ops 2 kommer ut på tisdag. Jag vet inte om jag får det på måndag eller tisdag. Webhallen sa att de skickar det i fredags, men jag har aldrig liksom fått något beställt från webhallen förr, så jag vet inte hur snabb de är med sina deliveries och grejer. Men förhoppningsvis så får jag ju åtminstone på tisdag i alla fall. Det hade varit jävligt grymt om jag fick det på måndag, men jag tror inte att jag är så lucky. Och jag har haft så jäkligt mycket otur med beställningar i mitt liv att jag har lärt mig att man får faktiskt ta line i det bilen och take it easy och inte bli för overwhelmed. För då, när det inte kommer en dag tidigare eller just den dagen, då blir man sad som fan. I alla fall så, det här med COD, jag är som ni vet kanske lite less på det här med COD. Jag menar, jag spelar COD sedan COD 4 kom ut, som jag nämnt flera gånger förut om ni har följt min kanal. Jag har kört sedan 2007, så det börjar ju på 5-6 år, nej vad fan, jag kan inte ens räkna, 5 år typ nu snart. Så jag har ju faktiskt lirat det här spelet jävligt länge, och jag menar, who am I lying to? Det är faktiskt mer eller mindre samma sak varje år. Och jag menar, jag kan inte klaga på det, så jag menar, jag tycker fortfarande att det är riktigt roliga spel. Men det blir som aldrig riktigt något nytt, så jag tror faktiskt att jag har ledsnat lite på den serien. Jag menar, fortfarande kommer jag ju lira det, men kanske inte lika mycket som jag kommer lira till exempel LoL och Halo 4. För jag menar som sagt, Halo 4, jag tycker om det riktigt mycket, alltså bara de här matcherna som jag kört nu, det kanske ändrar sig sen, men om det fortsätter så här, då kommer jag säkerligen köra mer Halo 4 än COD. Helt seriöst, för jag menar, Black Ops 2, jag menar, det är ett nytt COD, men det är fortfarande samma jävla skit. Och ni kan inte säga bara, nej, de har faktiskt nya vapen och skit och bättre grafik. Det är samma jävla Xbox, det är inte nog mycket alls bättre grafik, för jag tror inte de kan pressa ut det. Och jag har faktiskt spelat COD i 5 år nu, och jag vet vad jag snackar om. I alla fall, så grejen jag suttit och tänker här på med COD och Halo och League of Legends, som är att jag börjar byta spel runt och sånt här, och som jag faktiskt tänkte på mycket förut, är vad som skulle hända om COD bara puff försvann, eller så här inte fanns längre helt enkelt. För jag menar, nu för tiden YouTube så här, hela gaming communityn av YouTube, den styrs ju mer eller mindre av COD. För jag menar, om jag skulle typ ge ett tips till någon up and coming så här
YouTubers som vill ha lite tips hur man ska få mycket views och subs och allt sånt där, alla skärsor som alla vill ha. Så hade jag faktiskt ett jävligt bra tips att ge dem här, och det är helt enkelt spela COD, lägga upp gameplay, kommentarer och videos på COD. För jag menar, det är så jävligt många som spelar COD. Och jag vet inte vad det är, men folk verkar fastna till det som fan. Och det är nästan som att alla andra spel blir som ett jävla Fog of War bara för att COD bara stilar all jävla publicity, vet du. För jag menar, Halo, jag menar, det är ju fortfarande ett jävligt grymt spel. Alltså det är jävligt grymt, jag älskar det som fan. Men det kommer aldrig i hela livet ha en chans att bli lika stort som COD, tror jag. För att COD är så jävla stort och så jävla fet fanbase att de dominerar hela jävla tv-spelsvärlden. Säger jag det som, det här är mina åsikter och min tanke. Om ni har några egna kan ni posta dem i kommentarerna. Men i alla fall, det dominerar ju hela såhär spelcommunityn och allt. Så inget spel har som riktigt en chans att komma upp i samma rank som den, eller hur man nu ska uttrycka sig. För jag menar, även fast Halo 4 är jävligt bra, och om vi säger att BO2 skulle bli failat med typ Noobtoops och fan som är COD 6, så skulle säkerligen fler folk spela Black Ops 2 än Halo, bara på grund av att det är så jävla stort. Så kan ni inte bara tänka er in så här bara för någon sekund så här, tänker om helt enkelt Black Ops 2 inte skulle komma ut och alla COD skulle bara puff bort i spelvärlden. Tänk vilken jävla diversity vi skulle se på YouTube. Vi skulle se folk som typ C-man som laddar upp lite vad som helst. Jag menar, vore inte det lite roligt att se lite så här annorlunda grejer här på YouTube? För jag menar, man går in och ser samma gamla COD hela tiden. Tänk om det inte fanns någon COD. Vad skulle folk spela? Vi skulle se Far Cry, vi skulle se Halo 4. Vi skulle se alla de här nya spelen som får en chans att kliva in i spotlighten. Jag menar, jag vill inte klaga på COD. Det är ett riktigt grymt spel, men det slog mig bara med tanken, och jag vill att ni också ska fundera på det. Tänk om COD bara puff, försvann ut i tv-spelsvärlden. Tänk hur mycket olika grejer vi skulle se här på YouTube, och tänk hur mycket nya spel som skulle få chansen här. Jag menar, det finns ju fortfarande ett chans för ett nytt spel som typ Halo 4 att ta sig över COD, men det är så liten chans eftersom COD har den här riktigt, riktigt stora följningen. Så jag menar, det är ju inte omöjligt, jag säger inte det, men det är i alla fall jävligt svårt. Och jag har faktiskt suttit och tänkt på det här riktigt länge nu, jag menar, tänk om COD skulle försvinna. Tänk om det vore så. Vilka nya spel skulle komma fram? Vad skulle du se folk lägga upp? Det är ganska spännande när man tänker efter. Men i alla fall, som sagt, så får jag COD på tisdag och vi får ju se what's it all about liksom. Men jag tror fortfarande att jag kommer spela mer Halo 4. För som sagt, jag är lite less på det. Och om ni har några egna tankar och grejer kring det här ämnet, om COD skulle försvinna och så kan ni gärna skriva dem där nere i kommentarerna. Men nu är faktiskt gameplayet snart slut här, och jag hade faktiskt tänkt att dra och spela lite mer av det. Så där har varit TSK och Jonsson, min BG-snubbe finns i descriptionen samt min Facebook. Det var mycket okej på slutet, men i alla fall, hej då!